Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på kanalen. Klockan är 11, vi har precis vaknat. Eller det är andra gången vi har vaknat. För Selma väckte oss i morse vid 5. För att hon skrek och kräktes. Sen hade vi panik. För att vi läste på forum, eller jag läste på forum, att hon typ skulle dö. Och sen så gick vi igenom varenda växt vi har i lägenheten. Och får kolla om de var giftiga på något sätt. Vilket vi redan har gjort, men har varit dåliga på att kolla när vi köpte det. Så vi hittar 2 stycken som var giftiga. Så de har vi ställt. De har vi ställt där uppe. Som tur så är det inte precis växter som de har varit på så mycket. Vi ska inte ha dem här längre. Och sen så har vi råkat somna om. Vilket jag inte tänkte att jag skulle göra, för jag var ganska pigg då ändå. Nu ska vi testa och se vad Selma gör om hon får ett ägg. Selma! Hon har bättre saker för sig faktiskt. Vad fuck är det? Vad tror du var? Det drömde in i soffan. Hallå! Ja. Morgon går till alldeles för sent. Jag väntar på en leverans. Så jävla onödigt också. Jag beställde från Body Shop. Man kunde typ bara välja hemleverans. Och det är typ ett sånt här litet paket. Liksom, varför kan inte bara skicka det som vanlig post? Så det hamnar i brevlådan. Hålla koll på det mellan 10 och 15. Idag hade jag egentligen planerat att jag skulle typ åka på second hand. Men sen så hände ju det här med att jag sov till 11. Så det lär inte bli någonting med det idag. För jag skulle vilja titta på lite grejer till ja, men sen man kan hitta någonting till balkongen. Sen så skulle jag vilja ha någon form av fat på köksbordet. Alltså de har öppet typ till 6. Så jag skulle kunna åka. Men jag vet inte om det blir något av det. Det brukar vara så att det bästa går ju åt när de öppnar. Men eftersom de har öppet varje dag nu, eftersom corona, så känns det inte som det är så. Sen imorgon så ska jag till optikern. Och då ska jag även passa på att lämna tillbaka blomlådorna som vi köpte på Ikea. Vi kommer inte kunna använda dem. Och så ska jag köpa några andra på ÖB som var billigare. Sen har jag köpt frön till kattgräs. Alltså det kostade bara 9 kronor. Det var jättebilligt. Så tänkte jag att jag ska odla kattgräs och ha typ 2 krukor i fönsterkarmen i köket. Så att de kan tugga på det där. Subbe sa det att vi hade haft kattgräs när Selma var liten. Och att hon inte brydde sig om det. Men jag har inget minne av det. Vi får prova igen. Det är ju bra för dem att äta lite gräs. För det rensar ju tarmarna och hjälper till med hårbollar och sånt. Katthår. Överallt. Jag har fått leveransen nu. Så den här. Och sen så för att slippa frakten. Som hade blivit lika dyrt som att köpa typ båda produkterna. Så köpte jag denna här också. Jag håller på att koka pasta. För att jag tänkte ha pastasallad och jag vill inte att pastan ska vara varm. Så jag kokar den nu och så får den stå och svalna lite. Innan jag ska göra maten. Sen så tänkte jag att jag skulle gå en runda. Alltså jag vill gå en runda hela dagen. Men min leverans kommer inte förrän typ 2:55. Jag har inte kunnat gå hemifrån innan dess. Och det är liksom 17 grader ute och jättefint väder. Så jag vill gå ut och runda.
can hear the silence as I'm walking by. Everyone's so quiet, I know the reason why. I'm not gonna hide it, I'm not gonna lie. I know you can see it, what you got yourself into. Så, pasta, sallad klar. Så nu så ska jag sätta mig och äta. Alltså jag ska ju till optikern imorgon. Och de ringde nu. Och jag blev helt så stressad. Bara, alltså har jag tagit fel på tiden? Men nej, de skulle bara kolla typ vad jag tyckte om bågen och sånt. Och jag har, alltså ett par som jag har, alltså jag har inte använt dem överhuvudtaget typ. För jag har sånt här abonnemang med Synsam. Så jag har tre par glasögon. Så jag har, då är de jag på mig. Sen så har jag de här, som jag typ aldrig har använt. Såna här, bara för att de är jättefula. Ursäkta, Sima. Sen så har jag ett par solglasögon. Men herregud. Snälla lilla vän. Ja, ett par solglasögon. Och de här vill jag gärna behålla, de här bågarna, för de använder mycket liksom. Och så vill jag byta ut bågarna på glasögonen. Och jag vill gärna behålla solglasögonen. Men sen så kollar man även en gång om året om, alltså ens ögonstyrka har förändrats. Så vi får se hur det blir med det också. Men det var tur att jag hittade, för att hon ville att jag skulle ha med mig alla porren. Så det var tur att jag hittade alla. Ska du sitta där och spegla dig? Alltså Siri brukar sitta här, sitter hon typ så här en halvtimme. Och bara tittar på sig själv i spegeln. Hon vet om att hon är söt. Jag tänkte jag ska göra lite hudvårdsrutin. För att jag behöver lägga en peeling idag också. Och sen så ska jag även duscha. Alltså jag blev typ röd i ansiktet när jag ute gick. Och jag har ändå haft på SP 50. Så solen är stark. Jag ska faktiskt prova den här nya. Som jag köpt från The Body Shop. Jag har ju använt och har lite kvar av Max Cleanser Foil. Alltså jag har tyckt om den här. Men ja, alltså den har fungerat helt okej. Men ja, jag kände att jag vill prova denna. Så det fick bli det denna gången. Så får vi se vilken jag liksom tycker om mest. Men denna är ju i så här hårt format liksom. Men jag tänker att jag oj. Den var parfumerad. Jag trodde typ så att den skulle smälta och bli mer som, ja men mer rinnig typ. För den från MAC är väldigt, alltså den, det är som vatten typ. Den luktar väldigt mycket. Alltså jag är inget fan av dofter i ansiktsprodukter. För det är väldigt onödigt. Det behövs liksom inte. Och parfym är inte jättebra. Och ja men alltså att ha på huden. Det kan vara irriterande, allergiframkallande och så här. Men detta är ju inte en produkt som jag lämnar kvar på huden. Utan jag tvättar av den. Så jag känner, det gör kanske inte så mycket. Men jag hade inte förväntat mig att den skulle lukta så mycket. Men den är lite lättare att kontrollera. Eftersom den inte är så rinnig. Så rinner den liksom inte ut över hela ansiktet. Och grejer. Nu har jag ju inget smink på mig. Så jag kan inte säga hur bra den är på att lösa upp smink just nu. Men det känns bra än så länge. Tvätta, tvätta huden. Jag tänker att jag ska prova den ansiktsmasken. Som jag köpte också från Body Shop. Så jävla, alltså jag hatar. När alltså hemsidor inte har fri frakt. Alltså jag fattar om du köper en sak för typ så 49 kronor att du inte kan få fri frakt. Men liksom om man överskrider liksom 100 kronor. Varför har ni inte fri frakt? Det är så jävla störigt. För liksom nu var jag tvungen att köpa till den här produkten. För att det blev typ så här 30 kronor dyrare om jag la till den. Än vad det skulle bli om jag liksom köpte den ena och betalade för frakten. Så då kände jag, men då kan jag lika bra lägga till den ena produkten. Betala 30 kronor mer och få två produkter liksom. Så jävla tråkigt. Det är därför jag, alltså jag älskar Kicks. Nu har de ju fri frakt för alla. Men innan det så har jag liksom varit guldmedlem. Så jag har ju haft fri frakt alltid. Så liksom så.
jag har ju bara kunnat köpa saker jag känner för det. Så det, jag tycker verkligen om Kicks när det kommer till det. Sen så är det lite tråkigt att, men de har ju inte riktigt alla märken och så här som man kanske vill köpa av. Jag älskar Kicks. Och det går alltid så snabbt att få grejerna också. Alltså jag vet inte vad jag ska välja för bågar. Alltså jag typ vill ha så här genomskinliga. Men jag vet att det fanns typ inga snygga former på de som var genomskinliga. Det är inte som handduken är skitig, utan det är jag som har tagit av hårfärg med den en gång. Så det har färgat av sig. Jag tror faktiskt att jag ska använda den här idag. Från Skin Treat. Vad är det? Selma! Jag är orolig för Selma. För att hon spyr upp vätska, alltså typ jag vet inte riktigt vad det är hon spyr upp. Och nu gjorde hon det precis, det liksom bara rann ur munnen på henne. Det kom liksom inte mycket, men åh, men det är liksom inget fel på henne annars. Hon är lika pigg som hon är alltid annars, och hon äter och hon dricker. Så ja, jag vet inte om hon bara har fått i sig någonting konstigt. Vi håller koll på henne, både jag och Sebbe, så får vi se om det är värre imorgon, så får vi ju boka tid hos en veterinär. Vi tänkte ju egentligen göra det i morse, men eftersom hon mådde mycket bättre och sen hon liksom inte spytt på hela dagen, så tänkte vi, ja men det är säkert bra. Det var säkert ingenting. Men nu så spydde hon lite igen. Jag ska prova den nya ansiktsmasken nu. Så det här är en sån här overnight mask. Det jag gör med såna masker, det är att jag gör hela min hudvårdsrutin. Så jag har lagt på mina serum, allt annat jag använder, min ansiktskräm. Och sen till sist så avslutar jag då med ansiktsmasken. Oj! Det var grön. Okej. Inga andra typ så här overnight masker som jag använt har haft färg, utan det har bara varit så här masker som inte har synts. Även denna masken var väldigt starkt parfymerad. Som det inte är någonting som ni föredrar, så skulle jag inte rekommendera. Nu ska jag se vad det står här. Suitable for very dry to dry skin. På beskrivningen så står det att man ska lägga på ett tjockt lager för 5-10 minuter. Och sen ska man sära in produkten. Och sen ska man ta bort excess. Okej. Men om det är en overnight, alltså jag kommer bara lämna den så här. Den verkar ju typ funka in i huden lite. Så jag lämnar dem så här och provar. Det står ju faktiskt på den att det är en overnight mask. Så jag borde inte dö. Alltså jag har fått problem på min hud på kroppen. Jag har fått eksem på flera olika ställen. Jag har inte haft eksem på typ, jag vet inte, typ 3-4 år. Så det suger. Inte så kul, men jag försöker smörja in med mjukgörande salva. För det är inte så här att det liksom, det är några små exempel i olika ställen, och det var så det började liksom förra gången jag hade det också. Men jag tänker, jag underhåller med mjukgörande salva. Och sen om det blir värre så får jag köpa kortisonsalva och smörja in med. Men jag försöker underhålla det nu med bara liksom mjukgörande salva. Och se om det liksom hjälper. Innan jag, för alltså kortison är inte jättebra att använda. För att huden kan, ja men typ bli resistent, så att det sen inte funkar. Så att jag vill liksom inte använda jättemycket av det. Alltså, klockan är 7:15. Och kolla så ljus det är. Alltså jag önskar att det var ljust så här länge året om. Jag får så himla mycket mer energi när det är ljust. Alltså ser ni hur röd jag är i ansiktet? Jävla soljävel. Det känns dock inte som att jag har bränt mig. Jag har bara legat här i soffan och chillat och kollat på YouTube. Försöker varva ner inför att jag ska gå och lägga mig.
Sebbe skulle bara spela typ till 9 eller någonting. Sen ska vi se på Paradise Hotel. Vi brukar göra så att ja, men alltså nu när vi båda är hemma så här, att vi på kvällarna liksom tittar på någonting innan vi går och lägger oss och så. Så det är ganska mysigt. Jag hoppas det är lika fint här då imorgon. Det hade varit skönt. Alltså mina ögonbryn börjar komma tillbaka nu lite mer. För jag kommer lite hår. Jag tror inte jag ska raka ögonbrynen igen. Inte det bästa jag gjort i mitt liv faktiskt. En Sigma. Och en Siri. Nu tänkte jag köra på second hand. Se om jag hittar någonting roligt. Nu ska jag visa er vad jag fyndade. Så dessa två krukorna för 90 kronor. Så den här. Och den här. Antingen ska jag ha dem inne i lägenheten. Eller på balkongen. Jag tog på balkongen för det är där det behövs. Vi har köpt diskhandskar. Jag ska se om jag kan få bort håret från denna. För den är jättehårig. All you want is my hunger. All you need is my pain. Nothing in between ever met your love. Det funkar inte jättebra på den. Tror det funkar bättre i soffan. För det är ju ett annat material. Det här luddet liksom suger åt sig helt håret. Det sitter typ fastklistrat. Jag vill ha ett fat att ställa dem på. Så jag tänker att jag ska gå igenom lite av lådorna som är inne i förrådet. Och se om jag hittar något sånt. Jag är inte säker på att vi har fler fart, men kanske någonstans här bland all skit. Jag gick på toa och nu är de missa här. Där är en. Nummer två. Alltså Siri, hur fan har du kommit hit där? Det där är inte jättestabilt. Klättra inte upp där. When you were born it was thunder. Fire lit in the sky as to lead astray. Heavy rain pours out of you and me. Come back, rain. Jag hittar inget fart och jag får inte ut katterna. Nu är de ute. Båda två gick efter denna. Jag hittade dessa ljushållarna i alla fall. Ja, ska du ha den? Det var inte din. Nej. Jag tänker att man kan ha dem någonstans. Innan har jag haft dem hängandes i gardinstängerna, men vi har ju inte precis sådana mer. Kanske om jag kan hänga dem där. Eller om de är för korta. Ska prova att se om jag kan hänga dem där. Eller om kedjan är för kort. Nej, alltså det där ser jätteroligt ut. Det var inte särskilt svikt. Jag vill liksom typ att de hänger ner hit. Jag tänker att jag ska fixa här. Så detta skåpet är ganska mycket kaos just nu. Så jag ska rensa där inne. Och så ska jag nu sätta in mina parfymer där inne. Kanske låta några stå kvar. Men annars så ska de vara inne i skåpet. Not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Så det blev så här. Tänk att jag har fått användning för den där brädan som jag gjorde i skolan. Typ när jag gick i andra klass eller någonting. Och även den där bysten som jag gjort när jag gick i gymnasiet. Det är jättesynd att de här
Sladdarna går där, för det är verkligen jättefult. Men ja, kan ju inte göra så jättemycket åt det. Just nu väntar jag på att Sebbe ska tömma färdigt diskmaskinen. Så att jag kan skölja ur och skära mjölkkartongerna. Och sen tänkte jag att jag skulle baka någonting. Jag ska äta lunch. Både jag och Sebbe åt av det. Oj, det var inte mycket han lämnade till mig. Ja, vi ska äta de här fyra pastabitarna. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Sebbe har låst in sig där med katterna, så nu luftar jag både sovfönstret och balkongdörren. För alltså, vår fläkt är inte jättebra. Och det blir så jäkla rökigt nu när jag stod här och stekte Sebbes kebab. Mm, kolla så gott. Mina gott med kebab till den här. Nu ska jag köra till Väla, lämna tillbaka blomkrukorna. Jag ska köpa nya blomkrukor på ÖB. Handla någonting var det. Och sen ska jag till optikon. Nu har jag fått parkera typ 2 mil bort från lägenheten. Plus att jag har massa grejer i bagaget som jag måste bära med mig. Så jävla underbart, bara för att folk är små kukhuvuden och inte kan parkera. Och ska ta upp typ en plats där det hade kunnat stå 3 bilar. Så står där en bil. Man bara, bra jobbat, kompis. Fortsätt sådär. Det gick bra hos optikern. Jag valde ett par nya bågar på typ 2 sekunder. Hon som hjälpte mig, hon hittade ett par skitsnygga direkt. Och sen så visade hon ett till. Det var båda två var genomskinliga. De andra var lite mörkare, så jag valde de som var ljusare eftersom de här glasögonen är ganska mörka. Så att jag kan skifta lite. Och sen så var synen lite sämre. Så jag skulle byta ut styrkan i mina nya bågar. Sen får vi se om vi ska byta styrkan i alla. För jag har ju abonnemang. Och jag trodde att det skulle bli dyrare om man byter bågar och så här, att det blir ett annat pris. Men priset blev detsamma. Så det är skitnice. För jag betalar typ så här 375 i månaden eller något sånt. Rekommenderar. Synsam. Om ni vill ha glasögon. Jag är väldigt nöjd med abonnemanget. Jag var även på ÖB och köpte nya blomsterlådor. Som jag ska visa er. Jag köpte såna här vanliga vita basic. Och sen så köpte jag såna här krukor. De kostar 29. För jag tänker att de här kan man hänga igenom ett hål i nätet liksom. Så de stör inte hela nätet. Istället för de som jag köpte på Ikea. Jag köpte sånt här också. För jag har beställt online. Men det har inte kommit igen. Så jag tänker, jag köpte en sån här, kostar 10 kronor. Så kan jag redan börja odla på det idag. Just hold on tight. It'll be alright. Your life you've tried to be a good man inside. Simma. You should. Didn't seem to do you any good. Kolla så gott. Jag har förberett. Vänta bara på att Sebbe ska spela färdigt och så ska vi kolla på TV. Nu ska jag gå och lägga mig. Det är allt för vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att lämna en kommentar. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Hejdå.